ska du göra den här jobben? Skriva namnet med kniv och handska. Skriva namnet med kniv och handska. Och vem är det som spelar där? Vem spelar det? Danmark. Danmark, ja. Vem spelar det, Moda? Tjeckia. Vem tror du vinner? Danmark. Danmark. Okej. Okay. Är vi klara? Då tar du en autograf för Danmark. Det är fel vei, Mot. Det er fel vei. Der er autograf på Torben med keeperhandsker. Sånn.